And Steel Rasa, yo, Monga brought me in and me Luis Figo. Både när vi spelade tillsammans och när han representerade andra lag. Det, att se honom spela på plan var magiskt. Han, det han stod för, det, på det sättet han spelade och sen fick chansen då att spela ihop med han. Det är en stor rädda. Första guldbollen tänkte du? Eller på Melvin och Frank? Nej, det kändes kul. Det är alltid en annorlunda glädje när barn är med i bilden. Ju. Det är något jag står för. Det är att man spelar för barnen. Och jag ser på dem. När jag ser dem ser jag framtiden. Och man gör ju allt för att de ska få glädje i det hela. Och gilla det de gör. Så det var kul. Det var glädje. Ja, han satte lite press på en, så jag tar med mig den. Det Malmö har gått igenom de senaste åren. Jag vet inte om något annat allsvenskt lag kommer gå igenom det. Det är tufft schema när du kommer in i Champions League och du får många matcher och sen samtidigt tar du press för att vinna ligan. De lyckades göra, efter första året i Champions League, lyckades de göra det andra året, vinna ligan då och ta sig till Champions League igen. Så i år gick det inte lika bra, men de får uppleva Champions League. Och att Norrköping var kul. Kul att ett otippat lag vinner allsvenskan. Och det kändes skönt med tanke på ett annat lag kunde vinna det. Vi såg i dokumentären om dig, Zlatan, att din pappa hade 10 platser på sin väggen för guldbollarna. Ja, han ska få sin bild. Vad som händer nu, jag vet inte. Det är som det jag sa på scenen. Jag kan inte lova något till nästa år. Jag spelar fotboll, vad som händer, vi får se. Det har 10 guldbollar i bagaget. Jag vet inte om någon annan kommer lyckas göra det, men jag kan sitta här och säga stolt att jag har gjort det. Vem ser du som potentiell efterträdare till att vinna guldbollen? Jag tror det är flera spelare, både de som har varit en längre tid i A-landslaget och även de U-tjejer som börjar komma in sakta men säkert in i A-landslaget. Så många potentiella, jag har ingen specifik, men det finns en del. Känns bra. Känner mig stark. Jag har en liten förkylning eller vad det är som ligger kvar. Men hoppas den blir bättre i dagarna. Och att jag kan bara gå ut och spela på plan och känna mig 100% frisk och hel. Så ska jag få ut den glädjen jag brukar få ut. Det mesta jag tänker på är att vi är playoff. Vi har 2 finalmatcher. Vi ska spela båda de här båda matcherna och göra det bästa utav det. Sen om det hade varit Danmark, Norge eller någon annan, får man ju se det på samma sätt. Det är drygt 2 veckor kvar, men matchen mot Malmö, hur stort kommer det bli? Stort. Tror man, det kommer att äka. Kommer att äcka överallt. Jag vill inte ta något ifrån landslaget. Just nu är det landslaget. Vi ska fokusera på landslaget. De här 2 playoff-matcherna. Vi får se hur det går. Men till Malmö-matchen tror jag mig. Det kommer bli kaos. Inte som det ser ut nu. Utan jag känner att jag är med och jag känner att jag kan fortfarande prestera. Det har inget med de här playoff-matcherna. Hur framtiden kommer att se ut, absolut inte. Okej. Fördelar eller nackdelar i första matchen är Sverige mot Danmark?
Jag tror lite på det här med hemmamatch, bortom klart. Spelar du på hemmaplan, det är fördel. Men vi har ju en match på hemmaplan. Vi måste vara bra i två matcher, inte bara i en match. Och en match är hemma och en match är borta. Det är som Champions League. Det är vinna eller försvinna. Och det handlar inte bara om att göra ett bra resultat på hemmaplan. Du måste göra ett bra resultat på bortaplan också. Tack. Och så, tack så mycket. Tack.